Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Jag ska lösa de uppgifterna som finns i boken i avsnittet Ekonsystemet och bekanta av Holmström. Jag tror jag ingår i kursen Matte 2b och Matte 2c. Jag har inte sett 2c än, så. Men det här är Matte 2b-boken som jag har hämtat dessa uppgifterna. Okay. Men jag tror det är också ingår i Matte 2c. Okay. Vi ska börja med A. Vi ska lösa. När vi löser tre obekanta, det är exakt samma som när vi har löst uppgifterna med två obekanta. Så vi kan använda substitutionsmetoden och additionsmetoden. Det är exakt samma. Så om vi ska titta på den här nu då. Om vi tittar på A, 1 och 2. Så ser vi att vi har plus och minus där. Så om vi kan ta bort direkt den där nu då. Så har vi 2x är lika med 30. Så om vi adderar den här 1 och 2 så har vi redan 2x är lika med 32. Det vill säga x är lika med 16. Okay. Sen har vi, om vi använder 1 nu då, så har vi x plus y är lika med 20. Så minus x där, så har vi y är lika med 20 minus x, men x är ju 16. Så det betyder y är lika med 4. Och då kan vi använda 3 direkt. Använda x plus y, addera med z, lika med 30. Så har vi minus x minus y där. Minus x minus y. Den är 0, så z är lika med 30 minus. Vi har ju x är 16. Minus 4 som är i. Så z är lika med 10. Så man kan skriva så här. Så har vi x är lika med 16. I är lika med 4. Z är lika med 30. Jag vet inte varifrån kommer den 30 där. Jag har ju skrivit 10 där innan. Så det ska vara 10. Ska vi titta på b? Då har vi x plus y är lika med 5, x minus y är lika med z, x plus y plus z är lika med 20. Så har vi det vårt 1, det vårt 2, för vårt 3. Så om vi tittar på a nu, b, så har vi x plus y är lika med 5. Om vi skulle titta på 3 också, det här är 1, så har vi 3 där, x plus y plus z är lika med 20. Där är 3. Såg jag att det finns bättre. Om vi skulle ta minus z där. Så har jag. Om vi tar 2, säger jag. X minus y minus z är lika med 0. Och sen 3. X plus y plus z är lika med 20. Nu ser jag det är mycket, mycket bättre. Så om vi adderar den, där är 0, den där är 0, så har vi 2x är lika med 20. Dividera med 2, dividera med 2, så har vi x är lika med 10. Okej? Okay? Då är det rätt. Så har vi, om vi tar 1 nu då. 1 där har jag skrivit minus där. Det var x plus y. X plus y är lika med 5. Sorry där. Igen. Minus x där. Minus x. Så har vi y är lika med 5 minus 10. Alltså x är 10. Så har vi y är lika med negativ 5. Då kan vi lösa z. Z är ju x minus y enligt 2. Så har vi z är lika med x är ju 10 och sen minus negativ 5 som är y. Så har vi z är lika med 15. Så om vi ska skriva svaret här nu då, x är lika med 10, y är lika med negativ 5 och sen z är lika med